I alla fall Sveriges, jag vet inte om det även är världens viktigaste fråga. Känsligaste fråga, mest normfyllda fråga. Och den tycker jag mest irriterande frågan i mitt liv också. Den kommer före hela det här, varför är du singel? Och då är det en ännu hetare fråga, och det är det här med barn. Jag är 36 och ett halvt. Fyller år 8 januari om man vill gratta. Och du är 39. Snart och ett halvt. Jag fyller i mars. Ja, i mars laddar vi för 40-årsfest. Ja, det är faktiskt. Och jag har inga barn. Men du har ett. 1-0 till dig helt enkelt. Ja. Ibland är det 1-0 till dig. 1-0 till dig, ja, precis. Att vara den ålder jag har och ha det barn som jag har och sådär. Jag vet inte vad det är, men jag har drömt väldigt mycket på sistone. Jag tror inte att jag har sagt det, konstigt nog. Men att jag är gravid eller att jag ska föda ett barn eller att jag vill ha ett barn och att jag liksom... Att jag drömmer väldigt mycket om det. Och det vet jag inte om det är för att jag börjar bli gammal liksom, att snart kommer jag inte kunna få... Du börjar bli ägggammal. Ja, men precis. Ja. Exakt. Ja, men och det kan säkert vara något sånt. Eller att för att jag har en ny relation och instinkten är att liksom binda ihop oss med ett barn. Jag vill ju ha ett barn med Stefan. Jag vill att vi ska bestämma att vi ska bli gravida och bli gravida och ja, men hela den grejen. För att få det med honom. Eftersom jag ändå förra gången gjorde det ändå själv. Jag gjorde allting själv i stort sett. Och bara få uppleva det med honom, det känns bara som att... Man gör det gemensamt. Att Ja, det är någonting man gör tillsammans. Ja, med honom just har det. Men han har ett barn sedan innan. Och jag har ett barn sedan innan. Och mitt barn kräver ju väldigt mycket. Och är helt fantastisk. Men tar ju väldigt mycket tid. Och skulle vi skaffa till... Hur skulle vi ha tid med det? Så det blir en sån där grej som inte kommer att bli av. Och jag gillar inte riktigt det. Det är såhär, jag vill hinna med allt i livet. Jag tror att jag överlag i livet är lite så här livsjunkie. Jag samlar på mig grejer. Jag har alltid varit sån. Man har sagt det från när jag var liten att om något har uppenbarat sig att vi kan få göra någonting, testa någonting, så har jag frågat, kommer jag få chansen att göra det här igen? Så jag har alltid varit sån. Liksom. Men så är det väl också kanske att jag har en son och jag skulle ha en dotter. Jag skulle vilja ha ett barn som har mer min energi också. Så vi får uppleva både och. Jag ser de som har döttrar. Min brorsa har en dotter. Jättemysigt. Det är något annat mysigt med det. Jag kommer inte få uppleva det. Jag kommer inte få uppleva att vara gravid med någon som faktiskt tar hand om mig. Jag kommer inte få föda barn med någon som jag har det så bra med som jag har nu. För det är skönt att Tor är stor. Och jag älskar att jag och Stefan får vår tid. Alltså det är helt fantastiskt. Ovärderligt. Ja, men det är verkligen det. För att han jobbar jättemycket. Och vi har inte så mycket sån här kvalitetstid. Och nu kan vi ha det ändå varannan helg. Liksom. I alla fall delar av den. Och det är helt underbart. Och då hade vi fått ett till barn så hade vi förlorat det. Och då hade mycket av vår relation blivit annorlunda. Och det finns inte. Så vi ska inte. Alltså det är 100% nej. Men ibland så blir det lite... Men hur tänker du då? Du får ju den här frågan. Ja, nu är det ju inte lika ofta längre. Jag har ju fått liksom, från 30 till 34-35 var det ju hela tiden. Och jag tycker att folk generellt har ingen känsla för... Alltså det kan vara så här, är du singel? Ja. Men du har barn? Nej, inga barn. Varför har du inga barn för? Och för mig blir det är sån himla konstigt, för det går alltid likadant också. Och jag säger, så måste du förklara. Ja, men då måste jag förklara så här, varför jag är singel. Alla människor har varit singlar någon gång liksom. De vet väl varför jag är singel. Och sen det här med varför jag inte har barn när jag då redan har sagt att jag är singel. För att de tycker att det är så naturligt att det är klart att jag sitter på nästa tåg till Danmark och inseminerar mig själv. Och nu har ju tiden ändå förändrats så pass mycket att man kan skaffa barn ensam, man kan adoptera, man kan försöka inseminera, den automatiska tanken är att det är ju någonting konstigt att jag inte har barn. För att jag är så gammal.
Och jag blir inte klok på den. Alltså det är väl i och för sig för att de flesta har kanske barn. Jo! När de är 36. Men väldigt många människor har inte möjlighet att skaffa barn. De har försökt. De har kanske gått igenom IVF. Ja. De har kanske gått igenom en väldig massa missfall. Man kanske har haft cancer och fått operera bort hela... Jag kanske inte ens har några äggstockar att jobba med. Kanske haft livmoderhalscancer. Kanske haft... Alltså, kom igen, tänk till lite kan jag tycka. Folk är ju så himla okänsliga. Ja, men och det är så många gånger som jag faktiskt har velat säga så här, nej men jag... Du vet, jag skulle vilja använda någon av de här bara för att se. Ja. Och samtidigt tycker jag att det är så taskigt. Och det är vi tillbaka igen på det här liksom, vad man kommenterar och inte, vad man säger och inte. Och likadant folk som har barn, alltså du har bara, varför ska du inte fler? Varför har du bara ett? Ja, men det är det många som säger. Ja, men att man tar sig den rätten att ifrågasätta. Som att, för nu vet jag som i Stockholm då ska man ju ha 1,6 barn. Det har vi pratat om förut. Och ja, okej. Men då är vi tillbaka igen till det här att man ska följa en viss struktur och om man inte följer den så är det fel. Jag har ju haft en otrolig panik över att inte ha barn och att inte liksom vara på väg att skaffa barn och gud man blir äldre och herregud och innan jag fyller 35 jag bara herregud snart är jag 35 och då börjar ju äggen bli sämre och man kanske får färre ägg. Jag vet inte ens om jag kan få barn från början. Jag har inte en aning, jag har aldrig varit gravid. Och jag tror precis som du att jag kan ju drömma om den här känslan att skaffa barn, skaffa familj. Men jag har också insett att för mig så handlar det om att ha en familj. Ja, du vill ha. Det har vi pratat om förut. Vi har ju pratat om det här med inseminering liksom. Ja, och jag absolut slår inte bort tanken eller idén och tycker att folk är ascoola som gör det. Och som adopterar och liksom går igenom hela den. Det är så fruktansvärt jobbigt. Har jag förstått att gå igenom den processen. Vare sig man är med ensam eller tillsammans med någon. Och jag kan inte riktigt se varför jag skulle göra det ensam. Därför att jag ser ju att jag har både blodsfamilj och jag har liksom en community som är min, som jag säger, familj. Och för mig är det viktigast. Men och det kan ju bli så att jag till slut ångrar mig. Jag börjar ju få kommentarer också att jag borde frysa mina ägg. Eftersom jag nu är över 35 och om jag fryser äggen så kan det finnas bra ägg att använda längre fram om jag då skulle välja att göra det. Det är en sån grej jag hade gjort. Ja, det hade du gjort. Det hade du gjort. Jag tänkte, ja men det var väl en bra idé. Jo, men du hade nog så här skrivit upp det på olika listor om det fanns så här communities där man skulle stå i kö ifall man skulle vilja i framtiden. Liksom när du hade gjort det. Du hade ju preppat dig för allt. Och jag gör inte så. Och det är väl... Nej, men jag gör inte det därför att men för mig är det ju verkligen så här, är det meningen så är det meningen, är det inte meningen då är det inte det. Och jag har ju flera närstående som inte har barn, som är äldre än jag, och vi pratar om det ganska ofta liksom, hur det är att hur det har blivit så och hur den känslan är men samtidigt så har jag ju lika många som säger så här, ja fast jag har inte kontakt med mina barn och vem är det som säger att bara för att du ska få barn så är din ålderdom säkrad? Du kanske inte umgås med dem i alla fall, de kanske väljer bort dig. Jag som vill bo liksom på andra sidan världen deltid av året, ja jag försvinner från min familj då och då, finns inte där alltid. Jag tror de flesta kanske, eller jag tänker direkt på själva känslan, alltså att ha barn. Jag tror att jag skulle älska det. Ja, det tror jag, eller jag vet att du skulle göra. Ja, och jag tror att jag verkligen skulle uppskatta hela graviditeten. Jag kan inte fatta hur människor klarar av att leva ett normalt liv och må illa hela tiden. Ni som gör det, kudos. Nej, det var hemskt. Nej, men absolut, jag kan ju verkligen i stunder verkligen drömma mig iväg om hur det skulle vara att vara gravid och hur det skulle kännas. Och just det här att för mig är det ju självklart att ska jag vara gravid då ska det vara med någon som jag vill ska vara där. Det ska vara personen som ska ta hand om mig, som ska lugna mig, som ska massera min rygg och som ska hålla mig i handen och som definitivt ska vara här under förlossningen. Du behöver inte vara där nere, men du ska vara här. Det är inget så här jag går och lägger mig och sover och vilar tills när jag ska ta hand. Nej, du ska vara här, du ska peppa mig, du ska tycka att jag är fantastisk. Du ska ta skit jag slänger ur mig för
jag skulle nog börja svära på alla möjliga språk. Men det ska ju verkligen vara någonting som man gör tillsammans. Och när jag säger att det ska vara det, då är det därför att jag tycker att det är så om man kan göra det valet så ska man. Ja, för det handlar om att bygga en community, att bygga en liksom, också för barnets skull liksom. Men det pratar vi också ofta om barn som inte har liksom, inte känner helt trygghet för att det saknas en förälder eller där det är dåligt ställt och så många relationer där man skaffar barn för att rädda sin relation och tänker att det är lösningen. Vi skaffar till barn bara så blir det bra. Och det är väl för att det blir ju ändå, kan jag tänka mig, en liten hype. Alltså när man skaffar något nytt tillsammans, då blomstrar det ju, men sen så faller det. Ja, men det är klart att det är den tuffaste perioden liksom, att ha barn, alltså småbarn. Wow. Testar ju allt. Yeah. Jo, men och då gäller det också att vara med någon som där man både själv vill och den personen vill ge liksom, men nu får du sova ut, men jag tar en lång promenad. Det där givandet som vi pratade om. Ja, att man då kan komma hem från jobbet och få ett barn i famnen och den andra bara, du vet. Alltså, jag njuter av den tanken. Om jag är iväg och jobbar, kommer hem och så har min partner varit hemma med barn och man ser att det är bara så här: skjut mig eller jag lägger mig i en fryslåda och stänger dörren. Och man bara får ett barn i famnen. Min partner säger ingenting, tar på sig skorna, går ut, stänger dörren. Och jag vet att vi är fine. Den här dagen har varit sug min. Han kommer komma tillbaka, vi kommer prata ut om det, men han behöver den här stunden och det bjuder jag på. Det får mig att börja gråta. Ja, det är en relation. Det är fint. Det är jättefint. Och jag tror inte att det finns många som är skapta så. Men de finns. För du är sån. Jag är sån och det måste finnas någon. Ja, men det måste finnas den med respekten för den andra människan, kärleken, och inte bara titta sig omkring och bara, kunde du inte dammsugit? Exakt, och bara, men nu kommer jag precis hem från jobbet. Alltså det måste finnas en kärlek och en vilja att ta in varandra och vilja varandra väl, och att inte varenda jävla sekund ska handla om en själv. Mamma har en kvar tydligen och hon måste bara få ner den. Kom igen nu mamma. Hon får ner den! Tor, det är dags att vakna. Tor, titta hit. Tor. Kolla. God morgon, säg.